Ja, ik ook. Met de bal dan. Is het erom? Strøm, driver green på hål 18 på Hødvik. Ja, det er bra han. To i tallen, otur. Serie 5. Kort där. Det är därifrån den är bra. Det skulle aldrig min son göra. Inga provsvingar där. Ja. Får man bajta? Ja, men där uppe vi... Jaha, där. Bra, Alex. Sen är de lite här och tittar på varandra och slår dem. Så de ska leta bollen när det är inne. Bra, Vincent. Det blir så bra för dig. Jag lovar en mycket på dig. Det där tid är rätt. Istället så slår det efter tid. Pekar det jävligt med mycket dungen efter. Så man får inte skjuta något mycket till vänster och från tiset. Då är man i skogen. Jag har pratat med grabbarna på Kassensal också. Jag har fått tid.